allihopa och varmt välkomna till Järvaveckan. Mitt namn är Ahmed Abdirahman och jag är grundare och vd av den ideella stiftelsen The Global Village som driver Järvaveckan. Idag är vår tredje dag, fredag, och solen tittar fram väldigt mycket, vilket är härligt. Det ska vi inte klaga på efter gårdagens regn och väder. Och därför vill jag också påminna om alla att dricka mycket vatten och äta. Det finns väldigt mycket food trucks. Vi har nästan 9 stycken food trucks här. Och jag vill också passa på att tacka alla våra fantastiska kollegor som är här ute i solen och hjälper till och ser till att det här funkar. Och jag får stå här i äran i rampljuset och hålla tal medan alla jobbar hårt. Så är det ibland. Och tack till alla våra fantastiska kollegor från polisen som stödjer det här och alla deltagare från våra utställare och våra partners och huvudpartners som är också här. Jag har den stora äran att presentera dagens partiledartal. Idag, som ni vet, fredag, kommer då Märta Stenevi att hålla sitt tal från Miljöpartiet. Och äran att presentera henne går till Thomas Beer som är då och sitter i Rinkeby-Kista stadsdelsnämnden. Så jag vill ge en varm applåd och välkomna upp Thomas Beer. Mina vänner, hej alla besökare. Verkligen hej alla Järvabor och alla ni som bor här ute och vill bo här ute. Jag heter Thomas Beer och jag är faktiskt sammankallande kampanjansvarig för Miljöpartiet på Järva. Och jag sitter som sagt var i Rinkeby-Kista stadsdelsnämnd som gruppledare. Och jag är oerhört tacksam för att jag fick möjligheten att presentera vårt språkrör. För att hon har samma syn på barn och ungdomar och oss som bor i förorten. Vi måste satsa på våra barn och ungdomar. Och att vi måste redan börja i förskolan med kultur och socialt förebyggande fritidsverksamhet. I olika former. Vi måste värna om mångfalden och motverka rasism i alla dess former. Det handlar om ett förebyggande arbete. Framförallt med civilsamhället och med närpolisen i samverkan för att skapa trygghet och dialog för alla som bor på Järva. Lite som Kling och Klang. Pippi Långstrump, poliser som faktiskt är närvarande på våra gator. Närpoliser. Det är inte bara det handlar om. Det handlar om förebyggande åtgärder, först och främst. Det finns mycket att säga om Märta Stenevid. Men det kommer hon själv att göra. Så här ser jag som Märta, som är en av MPs språkare. Och då har jag lekt lite med hennes namn, Märta. Modig, ärlig, rak, tydlig. Och aktiv. Musik. Så här. Välkomnar vi Märta Stenevi. Vi ser om vi får musiken. Ska vi skruva ner lite? Tack. Kära Järvabor och kära vänner. Hej. För 10 år sedan, då satt jag med en liten bebis i famnen. Mitt tredje barn. En alldeles underbar bebis med så här tjocka kinder, bestämd blick och lite rödlätt fjunt i hår. Och jag var lycklig, men jag var också arg. Arg, faktiskt rasande över världen som mina barn föddes in i. Senare samma höst så gick jag med i Miljöpartiet. Jag gick med för att jag inte stod ut med hur klimatförändringarna hotade mina barns framtid. Och jag gick med därför att när jag blev mamma så såg jag så otroligt tydligt hur orättvist samhället är. Och hur olika villkor barn växer upp med. Den senaste tiden, det här senaste året, så har jag mött många andra mammor i hela landet. Jag har mött starka, roliga, fantastiska mammor. Mammor från Sverige och Finland, från Somalia, från Syrien, från Iran och Irak, från Serbien och från Bosnien.
Och vi har skrattat, vi har gråtit och vi har dansat tillsammans. Jag har mött mammor som går till jobbet varje dag och kämpar med livspusslet för att hinna med hämtningar och komma ihåg vem var det som skulle ha gympa idag. Jag har mött mammor som kämpar med att få ihop ekonomin och som inte önskar någonting hellre än ett arbete och en egen inkomst. Jag har träffat mammor som gör allt för att hjälpa barnen med läxorna trots att de själva aldrig fick gå i skolan. Jag har mött mammor i Kiruna och i Malmö, här i Rinkeby och i Hammarkullen i Göteborg, i Eskilstuna och Jönköping, i Araby i Växjö och i Skäggetorp i Linköping, i Jokkmokk och i Häggdånger utanför Härnösand. Och alla önskar de att deras barn ska få växa upp trygga och lyckliga. Miljöpartiet går till val på att bygga ett nytt grönt folkhem. Ett hem där alla Sveriges invånare är välkomna. Vi går till val på att alla ska med när Sverige ställer om. För ställa om måste vi. Tänk er att sitta med sin lilla bebis i famnen. Ett barn som man älskar, som man vill göra allt för. Tänk er sen att det här barnet inte har runda kinder och en bestämd blick. Utan armar tunna som tändstickor. Och en blick som inte orkar fokusera. Det här är verkligheten för oändligt många mammor medan vi sitter här. Kriget i Ukraina och klimatförändringarna är två av de främsta orsakerna till att hunger och svält nu ökar i världen. Och båda handlar om olja. Sen kriget började har Putins Ryssland tjänat över 500 miljarder kronor på EUs köp av olja och gas. Det är pengar som går rakt in i krigsmaskineriet, som går rakt till de vapen som dödar ukrainska barn. Det är pengar som håller igång ett krig som samtidigt stoppar matleveranser till Somalia, till Sudan, till Jemen. Det är pengar som ökar utsläppen och förvärrar klimatkrisen. Och samtidigt som pengarna fortsätter rulla till Putins vapen. Samtidigt som Sverige står värd för Stockholm plus 50, en stor klimatkonferens, så drar den socialdemokratiska regeringen ner på klimatbiståndet. Och till regeringen har jag en enda sak att säga idag. Ni borde skämmas. Ni borde skämmas inför de världsledare ni har bjudit in, inför era väljare och framförallt inför barnen som tynar bort i sina mammors famn medan världen brinner. Ni borde skämmas ögonen ur er. För detta sker samtidigt som vi befinner oss mitt i en klimatkris som får fåglar att ramla ner från himlen när värmesköldar har lagt sig till rätta över Indien. Samtidigt som tusentals arter hotas av utrotning när deras hem försvinner. Och samtidigt som skogen, vår gröna lunga, är satt under hård press av stora kalhyggen och snabbväxande trädplantager. Samtidigt som haven blir allt mörkare av övergödning. De fylls med plast och töms på liv. Tystnar, som Isabella Lövin skrev. Det sker samtidigt som miljontals barn i världen drabbas av akut svält. Med armar, tunna som tändstickor. Och en blick som inte orkar fokusera. De extrema väderhändelserna blir allt fler. Det märkte vi inte minst förra sommaren. Med översvämningar både här i Sverige och i Tyskland. Med bränderna som härjade både Nordamerika och Europa. Det här är vår nya verklighet. Det händer här och nu. Sverigedemokraterna vill att vi ska prata tyst om detta. För att vi inte ska skrämma barnen. Men de har fel. Vi ska skrika högt att detta är vansinne. Vi ska inte bli rädda, men vi ska bli arga. Vi ska bli heligt förbannade. Och vi ska elda under den vreden och vi ska använda den vreden till förändring.
För det finns bara ett miljöparti i Sverige. Bara ett parti som har politiken för att Sverige ska klara klimatmålen och därmed visa vägen för resten av världen. Vi är det enda parti som har en klimatfärdplan, 224 punkter för att Sverige ska bli fossilfritt 2030. Vi går till val på en politik som klarar det klimatarbetet, som stärker välfärden och som ökar jämlikheten. Vi går till val på att bygga ett nytt grönt folkhem. Ett hem där alla Sveriges invånare är välkomna. Vi ska investera nu i omställningen. För att inte bygga in ännu högre kostnader i framtiden. Det är nu vi ska investera oss ur klimatkrisen. Inte sen, inte någon annanstans, utan här och nu. Vi ska investera i snabba tåg i hela landet, i billigare kollektivtrafik, i gång- och cykelbanor som ger både 80-åringar och 80-åringar sin frihet och sitt självbestämmande tillbaka. Och vi ska investera i laddinfrastruktur i hela landet. Och vi ska investera i naturen, i den fantastiska skapelse som vuxit fram under miljontals år och som vi nu är på väg att ödelägga. Vi ska investera i den natur som inte bara är hem åt de arter som vi delar den här planeten med, som inte bara är en plats där vi får återhämta oss och njuta av skönhet, stillhet och dramatik, utan som också är det största hopp vi har för att hejda klimatförändringarna och dämpa effekterna. Vi ska investera i att skydda våra skogar, våra hav, våra fjäll och våra ängar. Men vi ska också investera i våra människor, i våra mammor och i våra barn. För man kommer inte demonstrera för klimatet när man inte vet om man kan sätta mat på bordet i slutet av månaden. Och man orkar inte bry sig om att skogen huggs ner i fjällen när man är orolig för att barnen ska skjutas på gatan. Jag har träffat många mammor det här året. Och jag har träffat de mammor som har förlorat sina barn till det besinningslösa våldet. I Skäggetorp i Linköping så lärde jag känna Zeinab. Och Zeinab sa något som jag har citerat många gånger sedan dess, för jag tycker att det är väldigt, väldigt väl uttryckt. Hon sa så här, att när samhället stänger alla dörrar för barnen, när resurserna inte finns i förskola och skola, när de inte blir kallade till intervjuer när de söker sommarjobb, när de möter den öppna rasismen, då finns det en dörr som alltid är öppen. Som alltid välkomnar. Och det är gängens. Vi har allt för många barn som växer upp i fattigdom i Sverige idag. Allt för många barn saknar framtidstro därför att de redan i småskolan möter en vuxenvärld som har dömt ut dem. Allt för många barn går hungriga till skolan i Sverige idag. Och så här är det. Att de som skjuter, de som säljer droger, som bränner bilar, som hotar polis och blåljuspersonal, de ska sitta inne. Det är fullständigt självklart och vi ska stärka rättsväsendet för att så ska ske. De straff som behöver skärpas ska skärpas och polisen ska få de resurser som krävs. För att ett samhälle som ska klara att ställa om också måste vara tryggt. Men när Ulf Kristersson vill att barn med uppehållstillstånd ska få mindre ekonomiskt stöd än sina klasskamrater, då säger vi stopp. Och när Ebba Busch vill att polisen ska skjuta skarpt in i folkmassor i Skäggetorp och i Rinkeby, då säger vi stopp. Och när Jimmy Åkesson vill införa kollektiv bestraffning mot invandrare och sätta in militär mot vår befolkning, mot våra vänner, mot våra barn, då säger vi fuck rasismen. Vi behöver inte mer rasism. Vi behöver inte mer av vi och dem retorik. Vi behöver ingen Paludan. Vi behöver inte mer fattigdom. Vi behöver inte mer utanförskap. Vi behöver ett samhälle där alla är med. Igår kom ett 50-tal mammor från Linköping, Norrköping och Motala till riksdagen. De kom för att berätta om sin vardag och sina erfarenheter. De kom för att tala om vad de tycker att vi politiker ska göra.
Hamdi, Zeinab, Leila och rad andra mammor talade. Alla riksdagens ledamöter var inbjudna. Från de blåbruna partierna så kom inte en enda ledamot för att lyssna. För det passar de blåbruna bättre att prata om förortens människor som islamister och gängkriminella. Det är lättare att vända bort blicken från de mammor som sörjer. Och lättare att föreslå mer fattigdom när man aldrig behöver träffa dem det faktiskt drabbar. Men om rättsväsendet ska kunna återskapa tryggheten så måste vi gå till roten med orsakerna till våldet. Inte bara med symptomen. Därför presenterar Miljöpartiet idag en stor satsning, ett jämlikhetskliv. Vi vill satsa sammanlagt 11 miljarder varje år på de områden som i åratal har varit eftersatta av politikerna. De områden som man gärna talar om, men sällan talar med. Vi vill satsa på fler mammor som kommer i arbete och får en egen inkomst. På att bygga fler billiga bostäder för att minska trångboddheten. Och vi vill bygga ut Rinkeby-modellen så att fler föräldrar får stöd tidigt. Vi vill ha en skola som ser varje barn som en individ. En vuxenvärld som inte bara slött sätter upp kravlistor utan som har förväntningar på varje unge. Därför att vi tror på dem. I våra förorter så sitter just nu framtidens Nobelpristagare och ska möta ännu en vikarie efter helgen. Där sitter en framtida statsminister och undrar om skolan kommer finnas kvar eller läggas ner efter sommaren. Där sitter en blivande klimatforskare och undrar varför han beskrivs som gängkriminell när högerpolitikerna pratar om honom och hans kompisar. Det duger inte. Vi ska ha en skola som ser varje barn i hela landet. Vi ska ha ett utbildningssystem där barn kan välja skola. Men där ingen skola kan välja bort barn. Vi ska stoppa vinstjakten i skolan och istället investera pengarna i varenda unge. Därför vill vi lägga 2,5 miljarder mer på jämlikhetsbidraget till skolan och samtidigt införa ett motsvarande jämlikhetsbidrag till förskolan på 2 miljarder. Vi vill lägga 1 miljard på att alla barn ska ha rätt till fritids och 1,5 miljard för att fånga upp barnen i riskzon. För att inga fler mammor ska behöva förlora sina barn till våldet. För att vi inte ska behöva förlora våra barn till våldet. För det är våra barn som skjuts i Sverige. Våra ungar från Rinkeby och Skäggetorp, från Nydala och Hammarkullen. Och för deras skull måste våldet stoppas. Jag har träffat många mammor under våren. I förra veckan så träffade jag 5 mammor vars namn jag inte kan berätta för er. Därför att de lever gömda undan män som har misshandlat dem och deras barn. De lever gömda undan män som dömts för det grova våld som de har utövat. Och de är mammor som har flytt mäns våld, flytt hedersförtryck, som kämpar för sina barn varje dag. Det är mammor som för att inte förlora vårdnaden om sina barn tvingas träffa sin förövare. Som måste tvinga barn som misshandlats av sin pappa att träffa honom för att visa att de kan samarbeta. Som inte kan bygga upp sina liv igen eftersom det ekonomiska våldet, eftervåldet och konsekvenserna av psykiskt våld och fysiskt våld slår sönder deras ekonomi. Och jag vill läsa upp ett litet stycke av ett brev som en förtvivlad liten tjej har skrivit till familjerätten och som jag har fått lov av hennes mamma att dela med er. I somras tvingade de oss att åka till honom och då gjorde han mig illa igen. Och då kom några tanter och pratade med oss. De tvingade oss att vara kvar. Jag blev ledsen för att de inte trodde på mig.
Lite senare i brevet så skriver hon: "Varför hjälper ni inte mig och min lilla syster? Jag är trött på att se och höra min lilla syster gråta när vi ska sova hos honom. Jag är trött på att alltid få ont i huvudet och i magen när vi ska åka till honom. Snälla, tvinga oss inte dit. Snälla, hjälp oss." Lika mycket som högerpartierna pratar om våldet på gatan, lika lite pratar de om våldet i hemmet. Om mäns våld som drabbar pojkar och män, som drabbar transpersoner och icke-binära och som varje år med förödande kraft drabbar flickor och kvinnor. 8 partier rasade över mäns våld mot kvinnor för ett år sedan. 7 partier är tysta nu, men inte vi. Vi är ett feministiskt parti sedan start. Vi har våra rötter djupt ner i kvinnorörelsen. Och det nya gröna folkhemmet kan aldrig vara ett samhälle som vänder bort blicken när kvinnor dödas och barn misshandlas. Ingen kvinna ska bli slagen och dödad. Ingen kvinna ska tvingas gifta sig eller straffas för sin kärlek. Ingen ska tvingas bära slöja och ingen ska få slöjan avsliten. Varje flicka och kvinna i Sverige ska ha rätt att bestämma själva över sin sexualitet och sitt barnafödande. Det finns bara en som bestämmer över en kvinnas kropp. Och det är hon själv. Därför ska inte heller någon flicka eller kvinna i Sverige kunna köpas eller säljas. Sex utan samtycke är våldtäkt och sexköp är ett betalt övergrepp. Och efter våldet, där förövare kan använda en föråldrad syn på barn och föräldraskap för att fortsätta plåga sitt offer, det våldet måste en gång för alla få ett slut. Det är nog nu. Det sexuella våldet, mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck måste bli en valfråga i år. Det tysta våldet måste börja höras i debatten. Att bli mamma, att föda ett barn, är stort. Och det är en av de situationer där vi lutar oss mot alla dessa fantastiska kvinnor i vård och omsorg. När ännu en värk kommer, när det är dags att krysta. Eller när bedövningen är lagd och snittet ska läggas, då finns de där för oss. Men finns vi där för dem? När de som vi behöver så desperat inte har tid att gå på toaletten under ett arbetspass, inte har tid att äta lunch eller byta mensskydd, när de blir sjuka av att vårda oss, finns vi där för dem? Det går inte att fortsätta som idag, där personal flyr vård- och omsorgsyrkena för att man inte orkar. När vi presenterade garantitillägget som skulle ge 1 000 kronor mer i fickan för pensionärerna med lägst inkomster, då var de blåbrunas invändning att det skulle störa arbetslinjen. De ville istället ge den gruppen mindre än hälften så mycket pengar och lägga resten på att sänka skatten för män med höga pensioner. Men alltså, snälla. Man har inte arbetat mindre hårt för att man har fått dåligt betalt. Alla de kvinnor som har slitit i decennier för att vårda och hjälpa, som slitit ut sina kroppar till låga löner och som arbetat deltid för att också ta hand om hem och barn, de har inte arbetat mindre. De har bara fått mindre betalt för det arbete de har utfört. Och som tack för detta underbetalda arbete så får de ännu lägre pensioner. Att då som Ulf Kristersson, Ebba Busch och de andra högerpolitikerna pratar om arbetslinjen, det är inget mindre än ett hån. Och det är skamligt. Ge kvinnorna den pension de förtjänar. Rösta igenom garantitillägget. Men om vi ska höja livsinkomsterna på allvar för kvinnor i Sverige, då räcker det inte att skjuta till mer i pension.
då måste lönerna upp och arbetsmiljön blir så bra att man orkar arbeta heltid. Det är dags att de arbeten som traditionellt varit kvinnors ges sitt rätta värde. Det är dags för oss att finnas där. För de som tar hand om oss när vi föds och när vi föder. När vi ramlar ner från en klätterställning och bryter armen. Eller när vi hittar en knöl i bröstet. De som finns där när benen inte längre bär som förr. Och när en älskad människa inte längre minns oss. Applåder räcker inte. Vi vill ge Sveriges vårdpersonal 50 000 nya kollegor och högre löner. Vi vill ge dem en bättre arbetsmiljö och ett hållbart arbetsliv. Det är dags att visa värdet på kvinnors arbete, för det är inte bara en välfärdsfråga. Det är en jämställdhetsfråga. Vi satsar 40 miljarder på detta. För om vi menar allvar med att vilja ha en jämlik vård i hela landet, från Kiruna i Norrbotten till Malmö i Skåne, då måste staten ta finansieringsansvaret för vården. Det kan inte fortsätta vara så att den som har längst till förlossningskliniken ska betala mest i skatt. Vi har nått vägs ände med höjningarna av kommun- och regionskatterna. De som har tunnast plånböcker har drabbats allra hårdast av höjningarna, oavsett om man är garantipensionär i glesbygden eller arbetslös mamma i förorten. De utmaningar som vi står inför i välfärden måste finansieras av oss alla gemensamt, oavsett var i landet vi bor. Och ja, jag är fortfarande arg. När vi skulle välja språkrör och jag kandiderade så var det några ledarskribenter som hånade mig och mina kollegor för att vi pratade så mycket om barnen. Men jag kommer fortsätta prata om barn och om mammor. För jag är arg. Arg över ett samhälle som sviker dem som behöver samhället mest. Jag är arg över politiker som vill splittra oss och kasta ungar under bussen från start. Och jag är vrålförbannad på 7 andra partier från höger till vänster som inte är beredda att ta klimatkrisen på allvar och göra det som krävs. Jag är arg, men jag är också hoppfull. Så titta på oss här idag. Titta på Järvaveckan. Ser ni kraften i ett samhälle som gör det här tillsammans? En annan väg är möjlig. En väg till ett gemensamt hem för oss alla. Ett nytt, grönt och fossilfritt folkhem. Med rena hav och gamla skogar. Öppna landskap och öppna dörrar. Med starka barn och med fria vuxna. Ett Sverige där alla är med när Sverige ställer om. Jag har mött mammor i hela landet. Mammor som kämpar för att deras barn ska växa upp trygga och lyckliga med en ljus framtid. Jag kommer gladeligen att göra kaos i politiken för att varenda unge i det här landet ska ha en framtid att längta till. Och till de politiker och tyckare som har mer problem med det ordvalet än med klimatkatastrofen, med ojämlikheten eller med rasismen, så säger jag, sitt ner. För mammor som kämpar förtjänar politiker som kämpar för dem och inte emot dem. Jag är språkrör för Miljöpartiet de gröna. Jag kommer alltid kämpa för vår planet, för vår gemensamma framtid och för alla våra barn. Tack.